Nu är det så här, om man kan sin Dolly trivia så finns det en film som heter Rhinestones. Ja, precis. Dolly där. Fel kropp, stelhjärtat. I den här filmen då, Rhinestones, så spelar Dolly mot Sylvester Stallone. Aha, och Sylvester, alltså, man kommer få se, eller man får se, Sylvester Stallone i en glitterpaljettfransjacka. Ja, ni skrattar, det här är så mycket hetare än man kan tänka sig. Gå hem och googla det, ni varnar det, jag säger bara så. Och det är exakt där, i den här filmen då, så sjunger Stallone en duett med Dolly som heter Get out of my bedroom if you can't stand the heat. Och det är exakt där, i Stallones bedroom, som vi kommer hitta vår nästa Dolly. Alltså, Dolly har väl aldrig varit i Stallones bedroom, eller? Tror du det? Jag vet inte. Nej. All right. Nu är det dags att satsa på er nästa käpphäst. Med en grinig chef, dåliga arbetstider och otacksamma klienter är det inte alltid lätt att hålla alla tillfredsställda. Men så är socialt arbete inte alltid en dans på rosor. Someone just has to do it. Så, Diana takes one for the team, biter ihop och ger sig ut i natten på jakt efter förlorade själar. Have you placed your bet, people? Våran nästa käpphäst är the queen of misbehavior, Dainty Diana, i akten The Night Shift. Where the fuck are you? You are so late that your client canceled. You better get your ass out there and find a new client. And remember, it's our job to make the streets great again. Thank you.
här från Fucking Rarity. Man kan ju aldrig ha too much boobs, so to speak. Kan ni... Det här med konstanta divor överallt, jag vet inte riktigt, så kan vi... Så kan vi repetera alfabetet. I-I-J-J-K-K. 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 Att den här scenen håller ens, alltså jag... Det kan man undra. Så, köp, köp. Off you go, babies. Ja, vad vore livet utan boobs egentligen, va?